Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Thomas Fröberg, sportchef, Bickhalt Skoga. Det går som tåget nu. Ja, det gör det, tycker jag. Både för Färjestad och för Karlskoga. Roger Ragge Johansson här. Och du håller på fortfarande. Det är mycket IRM nu som gäller. Ja, det är mycket resa och nu går vi in i en hektisk period. Mycket med höstlovet etc. Och det är TV-pucken, så att det är spännande tid. Mm. 2 veckor här nu då, sedan vi pratade senast. Det har gått 4 matcher här och det ser bra ut. Ja, de sista 2 tycker jag har varit riktigt bra, men det är på väg upp, känns det som. Och, ja, det ser mycket, mycket trevligare ut just nu, tycker jag. 15 poäng och spelar på 5 matcher här på de 5 senaste. Har tagit 11 då och kanske till och med kunna fått en mer poäng mot både Frölunda och Mora. Ja, men det tycker jag. Man har spelat mycket bättre, mycket rakare. Man har skapat mycket mer. De här killarna vi ville skulle kliva fram har klivit fram på ett bra sätt. Va? Och de som ska leda laget har gjort det på ett bättre sätt och då kom också poängen. De här yngre killarna har ju nästan fått agera första lina lite grann och satt tryck på de äldre. Ja, men det var ju så när Rydahl, Sten och den linan Fabbe där klev fram ordentligt. Och efter det så har ju de andra killarna hakat på. Va? Och det är väl också styrkan i ett lag att när det kanske inte första femman levererat, tredje eller fjärde gör det. Och nu var det så att fjärde linan klev fram ordentligt och visade vägen. Ja, jag tyckte den femman var väldigt, väldigt bra. Så Rydahl mot först och främst mot Frölunda. Även om resultatet inte gick vägen där så tyckte jag han var nog den bästa match jag sett Rydahl gjort någonsin. Om vi tittar här då, 11 poäng av 15 möjliga då, i det här läget. Då. Förr sa man ju 10 av 15 då var det bra här. Och, vad är det mer som har hänt tycker du som har gjort att det här har släppt? Ja, det är självförtroende givetvis så att det trillar in en puck här och där. Och jag tycker faktiskt att det är den yngste femman som har gått i bräschen lite grann med att lägga på och tryck på och fullföljer tacklingar. Och jag tycker faktiskt att det är de som har tagit tackpinnen. Jesper Olofsson, 2 mål här förleden. Ryno sätter något, ett assister på Viksten. Det är fler med på tåget. Ja, Nygård är fantastisk senaste matchen när han flyger fram som han gjorde hela förra säsongen. Men de här killarna måste vara så bra varje kväll för att du ska ta 3 poängare. Det är ganska rakt och enkelt. Nygård har ju tränat och oerhört mycket chanser. Vilken skridskoåkning, men han får inte riktigt till det. Han skulle kunna ha gjort det dubbla. Ja, men det har vi sagt i alla år ända sedan han var 16, 17, 18 år säkert så har han haft det problemet med att han inte gör mål på de chanser han har. Men mål gör han, men han skulle ju kunna göra mycket, mycket mer med de chanser han får. Men en del hårt inte medfött. Och han är väl tyvärr ingen riktig målskytt. Men han gjorde en hel del mål förra året. Men ja, det bär en väldigt långt om han börjar göra mål på alla chanser också. Positiva lag i serien så här långt. Linköping, Malmö, Luleå som jag ser det. Jag håller med dig. Vi trodde väl varken på Linköping eller Luleå när vi satt i första programmet. Men de spelar identiskt nästan varje kväll. Jobbar hårt och har haft lite flyt med målskyttet. Och Luleå gör det fantastiskt bra måste jag säga. Med haft tunga skador och en av seriens bästa spelare, Patrik Selin, som inte gjort en minut, kommer borta till efter nyår och inte med. Va? Så att det är överraskande bra utav den gruppen och Bulan som coach. Ja, det är överraskande tycker jag. Alla de lagarna som ligger på toppen där. Det var Djurgården givetvis. Men annars så tycker jag nog att Linköping, när jag tittar på dem, tycker jag har en väldigt fart i sitt spel. Rögle, högtippade. Det mesta har blivit fel där. Örebro ser ut som ett lag för botten. Men Växjö? Ja, Växjö såg jag ju sist mot Mora. Jag tror att det vänder lite grann. Jag gjorde en hel del de sista 2 matcherna när Kiskinen kom in där. Så jag tror att det kommer att vända där också, precis som det har gjort här. Jag tyckte det var riktigt bra mot Mora. Ja, men jag menar, Växjö kommer ju vara ett topplag och förr eller senare så vänder det. Och
veckan som var, var ju både bra och sämre för dem. Jag menar, jag såg deras match mot Cardiff. Cardiff hade några killar som inte ens kunde åka skridskor, men de lyckades ta poäng utav Växjö. Men sen, och den matchen uppe i Mora tror jag var oerhört värdefull för hela föreningen. Just lite lugn och ro, slippa de här spekulationerna, spelar in, spelar ut etc. Har vi sett det här med dåliga importer också på slutet? Nu börjar det hända lite. Ja, Brynäs senast igår då, som skickade sin Kosal, tror jag han hette. Han har inte gjort med en ett poäng eller Christo, ja. Och det är ingen bra scouting om du redan måste skicka hem spelare efter 10 omgångar. Nej, och Växjö ser inte heller något bra ut på den, eller Bro? Nej, det tycker jag. Växjö har ju den senaste. De tog in Juntila där, men har väl inte... Jag vill säga ett bra byte med på det matchen tycker jag. Men annars kan jag ju inte säga att han har varit en positiv effekt för Växjö, inte. Så det är många tycker jag som... Det är så, det värvar lite i panik en del lag för att få spetsa till det lite grann på grund av resultat och sådär. Men nej, många lag kommer nog att göra så med någon här och där som kostar pengar, det tror jag. Färjestad, om vi tittar på målvaktssidan. Först Marcus Svensson, 5+ tycker jag. Ja, han är ju grymt viktig för Färjestad. Problemet som jag kan se det är ju att Werner har för svårt att få gå in och stå i en match. Och när han ska stå, för det är ett läge där vi måste vinna hockeymatcher. Och då litar man mer på Svensson. Så det blir ingenting att man åker till Rögle och hämtar hem poäng idag. Utan då, som han kanske gjorde för några år sedan och du kunde ställa andra mål. Sen i det läget, där är de en brist tror jag. Blir Svensson skadad så är det väldigt, väldigt tufft. Backsidan har lagt lite grann på väg uppåt, press för att komma in här nu också, högerskytt. Ja, jätteviktigt, skönt för honom också då, som får komma tillbaka till svensk hockey, att han äntligen fick visa att han kan spela. Jag tror han var +2 senast, hade en 13-14 minuter. Va? Och med mer självförtroende så kommer han växa ut till en riktigt bra spelare. Givetvis finns det saker att ta på i hans kunskaper, men det får man hoppas att man jobbar med på träningarna. Så kommer han bli en tillgång, kan använda han i powerplay också som rightskytt och det behövs. Som vanligt också då, mycket speltid på Wikstrand, men det är fler backar som har klivit fram. Men sen har det varit lite skador också, men jag tycker ändå de har gjort ett bra på backsidan på slutet när de har tajtat till lite. Absolut, och nu senast hade vi 3 backar som spelade över 22 minuter och jag tror Virtanen var nästan uppe på 27 minuter och snuddade. Va? Så att, och ju mer en back spelar desto bättre blir han. Forwardsidan, nu börjar det bli lite mål här också då. Linus Johansson har gjort några mål, Ryn och som vi sa här tidigare. Det börjar röra på sig lite det offensiva spelet här. Ja, det gör det. Nu fick du ju Fabbe bort här och Sallinen borta. Så då är vi nere på 12 forwards tror jag i truppen. Och givetvis finns det säkerligen en junior att plocka upp där. Men det behöver vara hela och fräscha allihop. För nu börjar det ju, tycker jag väl att många av dem har varit duktiga givetvis. Utav dem är Ryn och tycker jag Nygård och det här. Men det är viktigt att vi är dem. Forvarsarna som var, det är synd att Fabbe gick sönder. 5 matcher kvar innan uppehållet. Vi kommer ju komma med en lite tyngre, bredare program här på Hockeymagasin här vecka 45. Då. Men börjar hemma utav de här 5 då, mot Rögle, avslutar hemma mot Malmö här en lördag den 3. Då. Vad tänker du inför de här 5 sista matcherna i uppehållet? Nej, men det är bara att fortsätta på det. På det spåret man har kommit nu med, där man spelar en positiv hockey, man vinner hockeymatcherna, man jobbar hårt. Det finns ingen anledning att backa bandet nu, utan när det rullar så se till att det rullar ännu mer. För då kan det bli upp mot 15 poäng faktiskt. Jag ser inga hinder. Nej, det är viktigt att en fortsätter och plockar de poängerna där innan uppehållet. För det är lite oroväckande om de torskar en 2-3 utav dem, så då går det in negativt här under uppehållet där. Men... Nej, jag kan tänka mig runt 3-4 matcher i vinst där, segrar där, så skulle jag vara nöjd. Alltid väldigt spännande. Så är innan ett uppehåll, för att när precis uppehållet kommer då kan det hända mycket rokader och grejer. Ja, men så är det. Sen ska vi också komma ihåg att Färjestad har varit helt skadefria fram nu i stort sett. Sallinen gick bort. Nu tror jag Sallinen är på väg tillbaka. Då tappar de en Fabbe. Men man har en bred trupp, man har 8 backar och kommer Sallinen tillbaka, då har man 13 forward. Då har man ändå lite att mixtra med. Så att så här långt så har man ju varit lyckligt lottade på det sättet gentemot vissa andra lag. Ja, stämmer. Jag håller med Ragge. Det är otroligt viktigt att den är skadefri. Det skapar en trygghet i truppen ju mer folk man har att tillgå. 3 november är det sista matchen i uppehållet. Vi syns direkt där sen senare den här veckan. Jajamän. Vi kommer.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI. Maxat med träning och energi. Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad. Skogalsfolkets hus. Jetpack. Och Byggakustik.